I Almedalen så kommer jag tillsammans med flera andra att prata om bioflygbränsle och hur vi kan få till produktion i Sverige. Som det är just nu så är vi bland de världsledande på användandet av bioflygbränsle, men vi importerar det ifrån Kalifornien. Det är enda ställe i världen idag där den har kontinuerlig produktion. Och vi vill titta på i det här seminariet om inte vi kan både bli världsmästare på att använda bioflygbränsle, men även bli världsmästare på att tillverka, producera bränslet. För det är inte problemen idag. Alltså bränslet är för dyrt och det produceras för lite. Och där tror vi att Sverige kan spela en stor roll. Vi har ju en del, vad ska man säga, sågspån och det kan vara grot, grenar och toppar som idag ligger kvar i skogen som skulle passa jättebra för som bioråvara till bioflygbränsle. Och det skulle vi vilja använda för att visa att det går att ställa om planen, flygplanen till att bli mer hållbart. Och för att prata om det här så har vi sett till att ha med oss hela kedjan, värdekedjan, eller jag skulle nästan vilja prata om det som ekosystem istället, för vi är alla beroende av varandra och vi måste samarbeta. Så har vi bjudit med oss dem på scen, så att vi kommer att ha flygplatser där, vi kommer att ha producenter som pratar om vad de bidrar med, men vi kommer även att ha politiken med som pratar om hur kan de bidra till att det här blir verklighet. Och förutom det så kommer vi även att ha med Rebecca Lemon som då är biolog och tittar på det här med biologisk mångfald. För det är ju viktigt då att när vi använder skogen att vi gör det på ett rätt och bra sätt så att vi verkligen får ett hållbart bränsle. Vår tanke är att vi ska vara interaktiva ihop med publiken så att de som har någonting att bidra med och som vill hjälpa till så att Sverige och Norden kan fortsätta vara en ledande bioflygbränsleregion, de tycker jag ska komma.